podden. Jag heter Jonas Hagen och det här är min gård, eller min föräldragård. Trattnäs gård är en grönsaksgård som vi startar upp nu, där vi kommer att sälja grönsaker både från växthus och friland. Ekologiskt odlat, så vi kommer att sälja till butiker, restauranger och privatpersoner som kommer att hälsa på oss. Vår vision med Trattnäs gård är att kunna förse hela Jämtland med grönsaker som är ekologiskt odlat. Varför vi väljer lokalkapital? Det är för att vi vill inte låna pengar på bank där pengarna till slut hamnar i toppen hos en person. Utan vi vill sprida ut pengarna så att de hamnar hos var och en som satsar hos oss. Så att inte de får ta del av kapitalet istället för att det sugs upp till någon rik person. Utan vi vill få ner pengarna så att lokala krafter kan stötta ett lokalt initiativ och pengarna stannar i bygden. För de 250 000 som jag begärt från lokalkapital så kommer vi slutföra vårt växthus och få det automatiserat. De som vill investera hos oss, antingen så kan man helt enkelt ge en gåva till oss för att hjälpa oss, eller så kan man ge oss ett lån där du får 120% av ditt kapital tillbaka när vi går med vinst. Eller så kan du göra en insats i oss och då får du tillbaka ränta i grönsaker. Du kommer helt enkelt hit och hämtar grönsaker varje år så länge du vill. Om du satsar 1000 kronor så kan du få en middag i vårt växthus. Förhoppningsvis till i vinter här, kanske runt jul. En lite mysig middag i växthuset när det är varmt och skönt. Ni är välkomna.